Hej och välkomna till Huddinge sjukhusområde. Jag heter Martin Toller och är förvaltningsområdeschef på Lokum. Idag ska vi titta på sjukhusets elförsörjning. Vi är på driftledningscentralen på sjukhuset och det är härifrån som kraftöverföringen övervakas. Sjukhuset innehåller många elinstallationer som är kritiska för patientsäkerheten. Det är kanske något som man inte tänker på som besökare. Från driftledningscentralen övervakas kraftförsörjningen dygnet runt, året runt. För att säkerställa driften så har fler av systemen redundans. Till exempel så kan övervakningen ske på tavlan bakom oss eller via driftdatorn. Elförsörjningen till sjukhuset kan kopplas från två av varandra oberoende mottagningsstationer. Skulle olyckan trots det vara framme så har vi en reservkraftsanläggning som kan driva sjukhuset i 7 dygn. Och det är dit vi nu är på väg. Nu har vi kommit till maskinhallen, reservkraften Huddinge sjukhus. Och här står vi nu bland stora Caterpillar-dieslar. De är på cirka 2000 hästkrafter styck och levererar 1500 kilowatt per maskin. Sjukhuset drar i normalfallet drygt 6 megawatt. Och på det så klarar vi att klara av att köra sjukhuset med 2 maskiner borta. Anläggningen prövas varje månad för att säkerställa funktionen. Det gör också vården en möjlighet att testa sin krisberedskap. Proverna utförs som regel första torsdagen varje månad. På sjukhuset pågår det många ombyggnadsprojekt. Vi jobbar hårt för att minimera störningarna för våra hyresgäster. Under 2017 ska vi också bli snabbare på att hantera felanmälningar. Vården ska få rätt hjälp i rätt tid när något inte fungerar som det ska. Vi har koll på läget.